Hej allihopa! Detta är sminkningen jag ska visa idag. Eller, ja, looken jag ska visa idag. Och det ser ut så här, lite närmare. Och ja, jag tänker prata i den här tutorialen. Det var väldigt länge sedan. Och jag ska försöka texta på engelska. Så att alla förstår, och om det inte tar allt för lång tid att redigera kanske jag fortsätter göra så. Men ja, tycker ni om sminkningen och om ni vill se hur jag har gjort så fortsätt kolla. Okej, ni vet ju att jag i vanliga fall inte använder foundation alls ofta. Men eftersom att detta är mer en festsminkning så kommer jag att använda en foundation. För att jag brukar ha foundation på fest. Eftersom att jag fick en tester av Max Factos Second Skin Foundation så vill jag testa den extra mycket, så då tar jag den. Och sen tänker jag använda en concealer, min favorit, från Garnier. Och jag kommer skriva här, tror jag, är vad den heter. Och jag har inte problem med finnar, men jag har väldigt problem med mörkringar under ögonen. Så där fyller jag denna concealer. Jag fick sms. Om ni undrar varför mitt hår ser ut så här med, så är det för att jag typ nyss kom ut ur duschen. Men, och sen så pratar min mamma på telefon, så om ni hör någon i bakgrunden prata serbiska så är det min mamma. I alla fall, jag tänker ta den här paletten från Viva La Diva och en borste från mitt borstsätt från Leven. Och så tänker jag blanda den här bruna färgen och den här rödbruna färgen. Och skaka av borsten väldigt noga. Och så använder jag det som contour eller bronzer. Och sen tar jag min Flawless Face Brush från Bare Essentials, eller ID Bare Minerals heter också. Och från samma palett tar jag den här ljusaste rosa färgen. Och så använder jag det som rouge. Eller, det är ett rouge. Och nu till ögonen, och jag använder alltid en primer, och mina från Lumene. Den heter bara Lumene Beauty Base Eyeshadow Primer. Och så tar jag lite av det här på ögonlocket. Och smetar upp det med fingret över hela ögonlocket upp till ögonbrynet. Och nu till ögonskuggorna då. Och jag kommer använda mig enbart av den här paletten från Eleven.se. En 120-palett. Med de här fina färgerna. Och tappar den här nu, där jag. Och de här färgerna, så ser hela paletten ut. Och jag tänker använda mig av den här färgglada delen först här uppe. Och sen kan jag ta en fluffig borste, den här från H&M. Och den här blåa färgen. Och så applicerar jag det ovanför globlinjen. Bara väldigt suddigt och slarvigt. Sen går jag över till mycket hårdare och mindre borste och en mycket ljusare blå. Den här. Oj, oj. Och så packar jag på detta på hela ögonlocket. Inte förbi ögongloben.
Sen med samma hårdaborste tänker jag ta och blanda två färger ur den här paletten. Och det är den här och den här. Den ena är lite mer skimrig än den andra. Och detta applicerar jag i ytterkanten av ögat. Och bara pressa på det. I ytterkanten och in lite i ögongloben. Med samma borste ska jag nu ta upp den här mörkblå färgen. En matt mörkblå färg. Eller skugga. Och när jag använder mig av mörka färger eller mörka ögonskuggor så tar jag bara lite toalettpapper. Och lägger under ögat för att inte få skugga på kinden och förstöra hela basen. Så tar jag den här mörkblå färgen längst ut. Och sudda in det i ögongloben. Fokusera det på ytterkanten av ögat. Nu tänker jag använda mig av den här andra sidan, eller den undre delen av 120-paletten. Och för att få mer djup här ute i kanten så tänker jag använda mig av den svarta skuggan. Och jag tar bara jättelite av den. Och så tar jag mitt toalettpapper. Och suddar på exakt samma ställe som jag har tagit den mörkblå skuggan. Fast försök inte täcka allting för det är fortfarande en blå sotning det här. Nu är det dags för att sudda ut skuggorna och för att göra det behöver man en sån här fluffig, stor ögonskuggsborste. Och den är från Ecotools. Ups, fel håll. Och det enda du behöver göra är att sudda kanterna helt enkelt. Och nu med samma skuggborste så tänker jag ta den mörkblå igen som jag använde innan. Och det är bara att dutta borsten lite i den. Och så ska vi använda den för att hjälpa till att sudda ut lite och för att få tillbaka det blåa i den här sminkningen. Så dutta bara på det och så suddar ni ihop det med de andra skuggorna här uppe vid ögonloben. Och så tar ni lite mer av den svarta igen. Bara pytte lite. Och så det in det igen ytterst i ytterkanten. Ta nu en sån här jätteliten och kompakt borste. Och dutta i den mörkblåa. Och glöm inte toalettpappret för att det kan falla ner väldigt mycket på kinden. Och så drar du en linje och suddar ut den på undre fransrören. Så, och så tar ni samma borste lite i den svarta. Och tar allra längst ut på undre fransrören. Nu är det dags för den allra sista skuggan och det är highlighter-skuggan. Och till det tänker jag använda en sån här stor fluffig borste från H&M igen. Och en vit skimrig ögonskugga. Och så bara applicerar jag detta under ögonbrynet. Och suddar ner det lite för att blanda ihop det med det blåa.
Och jag tänker använda Makeup Stores Cake Eyeliner i nummer 20 Black. Och en sån här super tunn eyelinerborste från mitt borstset från 11.se. Och så bara blöter jag den här borsten pyttelite. Och man ska helst inte använda för mycket vatten. Men borsten ska ändå vara fuktig. Typ så. Och så... Okej, nu är detta utan spegel så vi får hoppas att det går bra. Nu tänker jag böja upp ögonfransarna och applicera min mascara. Och idag tänker jag använda Maybelline Colossal Volume Express. Och det är i färgen 100% black. Självklart så var kameran tvungen att dö när jag hade en sak kvar att göra och det var läpparna. Så jag har fått vänta i kanske en timme nu för att spela in den här sista delen. Men läppstiftet jag tänker använda är i alla fall från Viva La Diva. Och det är nummer 59, Pink Peach. Och den ser ut så... Här har ni det färdiga resultatet och jag hoppas verkligen att ni gillar det och lämna gärna kommentarer för att säga vad ni tycker. Jag kommer zooma in så ni får se hur det ser ut lite närmare. Så, ni får det jättebra och som sagt lämna gärna någon kommentar och säga vad ni tycker och jag hoppas verkligen att ni gillar det. Ha det bra! Så. Och nu är jag färdig. Nu är jag färdig. Oh, nu är jag färdig. Tolka mig.